Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, Stena Recycling, Byggakustik, Skogalsfolkets hus, Hockeytown och Autohallen husbilar. Ja, då känner jag hjärtligt välkomna till vårt hockeymagasin från O'Learys här där vi går igenom den senaste tidens matcherställningar, tabeller och tillsammans med våra två gäster som vanligt här. Thomas Rundqvist, välkommen. Tack för det. Roger Ragge Johansson, välkommen. Tack Hellas. Hur har det varit på slutet här? Det är mycket hockey i VM och allt möjligt. Det rullar hela tiden nu. Ja, det har varit mycket match på slutet och mycket att se fram emot. Mm, ja, gud. Du är runt. Det är ju som det ska vara. En tråkig höst så är det hockeyn som lever upp. Mm, håller med där. Vi rullar igång här med lag nummer 14, Oskarshamn, som jag tippar som 14 också. Thomas Fröberg, ny sportchef där, hoppas han lyckas. Där han har lyckats i Karlskoga och vad tänker du där? Kommer vara där nere och spela på den sista månaden och hänga kvar? Ja, nej, men jag tror att de har nog parkerat på sin plats där de kommer att sluta. Fröberg är duktig på det, med det han håller på med, men jag tror inte att han kan trolla tyvärr, utan det är nog fast förankrade där nu skulle jag tro. Drage. Det som Thomas säger, de kommer att hamna där nere. Visst, de kommer vinna någon match på hemmaplan framför allt. Sedan tror jag att Thomas är så pass smart så att han planerar för sista månaden och kommer på sikt bygga upp att de kommer fixa det i slutändan ändå. Mm. 13:e plats, Leksand då, och det känns lite grann som att jag tipparade dem också på 14:e plats eller 13:e plats. Det känns lite grann som Melin har börjat han skickar lite konstiga signaler runt sig nu. Det börjar bli jobbigt här uppe. Ja, inte så lite konstiga signaler och det kanske inte är rätt när man ligger där man ligger, utan då får man ju gripa efter varje halmstrå som finns. Men åldern kanske börjar ta ut sin rätt på Roger lite också. Det har väl kanske inte varit världens roligaste höst även i Leksand. Det har regnat även där uppe, va? Så att jag tror många sådana saker speglar in. Och framförallt då när du förlorar så mycket hockeymatcher som de ändå har gjort. Thomas, vad säger du där? Ja, nej, jag håller med dig. Han verkar väldigt uppgiven. Lite mer energi tror jag skulle gynna både honom och laget. Men de har ju sökt lite grann. De ändrar formationer och de har haft skadade spelare som kommer tillbaka och så vidare. Men jag tycker de har sett lite bättre ut faktiskt på slutet. De har ett bättre försvarsspel och de släpper inte in så mycket mål längre, men marginalerna har de ju inte riktigt haft på sin sida, om man säger så. De blandar lite för mycket fortfarande, men jag har en känsla av att de kommer nog att hänga på lite grann. Om det räcker att kravla sig upp till 11:e, 12:e plats, det får väl låta vara osagt, men jag tror inte att de kommer att sladda för mycket i tabellen. Vad tror du där, Lager? Jag håller med Thomas. Jag tycker de har sett bättre ut. De är mycket mer kompakta. De har ett ganska bra lag på pappret, men jag tror att alla måste vara friska samtidigt. Det är alltid någon av de ledande spelarna som nästan inte är med, va? Och det tror jag är jätteviktigt. För i alla sporter, du vinner och du förlorar med dina bästa spelare. Väntar de ju fortfarande på en del spelare också som man kan kräva lite mer utav, som kanske kommer nu andra halvan av serien här. Så att ja, med lite flyt och de får igång allihop så kan de kanske kravla sig upp något snäpp. Mm, 12 Linköping, tippar jag 11, det är ju de här importerna med Brook Little i spetsen som hade ett jättetufft start, men ändå börjar ha fått lite poäng här nu och ha lite hugg på Växjö framför. Ja, de blandar väl och ger, och man tror att vinner de en två matcher att nu har det vänt, men icke. Utan de, jag tror fortfarande att de kommer att vara i det bottenskiktet. Jag tror att serien kommer att delas upp nu. Och de kommer definitivt att vara på den nedre halvan. De är för beroende av Brock Little till exempel. Ett fåtal spelare. Truppen är ganska tunn. Norge, Linköping? Nej, det är som Thomas säger. De vinner några matcher här och där. Men över tid så tror jag inte de är mycket bättre. Utan han har att jobba på det, Robertson. Det är svårt att känna på att ja, men, återigen, vi sitter här varje år och pratar om Linköping och
någonstans så har jag trott att i år kanske, men nej. Och då säger vi väl återigen nej. 11, årets besvikelse. Växjö tippar jag femma och tänkte de här kan vara med och slåss om guldet i år, men har inte fått igång laget och målvaktssidan är inte vad man hoppas på. Det är jättetungt där nere och Sam har ju varit där länge och han har ju försökt, men det är ju bara någon poäng här före Linköping. Det är lite varning där, de har inte varit vana att ligga där nere. Nej, det är de ju inte, men samtidigt ser de har tappat mycket bra spelare, de har fått in spelare som inte har kanske samma kvalitet. Målvaktsspelet under all kritik, fast är ju inte alls i närheten vad han varit. Andrén är väl en okej målvakt, men kanske inte i toppen av en SHL-standard. Så att de har bytt lite spelare. De fick in Melart som har gjort mål på allt i stort sett. Och det vet man ju, det kommer inte heller fortsätta. Så att tappar då Engström till Oskarshamn. Engström som var grym i kvalet i fjol. Att man inte lyckats få igång hans. Men jag tyckte ändå var en intressant spelare för ett lag som Växjö. Så att de har nog mycket att fundera på. Vad säger du där runt Växjö, Thomas? De har ju tog in en tredje mål då, till och med. Ja, nej men det, alltså det, när man hamnar i den situationen helt, man går in i ett chocktillstånd nästan när man har skruvat upp förväntningarna själv också och varit framgångsrik de sista åren så, och man tror att det ska rulla på liksom, man tycker att man har ersatt ungefär det man har tappat och så vidare och sen hamnar man så här, det är en helt ny situation och det är inte bara spelarna liksom som blir så här. Jag tänker på Evertsson, han har inte varit i det här. Nej, jag menar det, det kan smitta hela organisationen och publik och så vidare. Så att, nej, de har väl också varit lag så där som vinner de två matcher så nu har det vänt. Men så åker de dit två igen sen så att de... Lik Linköping kommer att hamna på den undre halvan och får jobba på för att inte bli indragna i den bottenstriden helt och hållet. Raje? Jag håller med. Inget att tillägga där. Nej. På tionde plats då tippar jag nia Brynäs här och 9 poäng upp till topp 6 har man i Brynäs. Och nu har ju Rudin också varit borta med match. Han som hade en jätteskadehistorik kan väl säga här. Har haft i många år sedan 2016 om jag inte har helt fel då. Och det är han som ska bära det här lite grann. Och det känns oroligt där och fick inte hem tillbaka Boqvist om man släppte över till Nordamerika heller. Och, tufft för Brynäs, gamla klassiska Brynäs. Det är inte lätt att skruva om bara. Nej, men de kommer ta sina poäng. Och kanske kan kliva uppåt också, det tror jag. I sina bästa stunder så tycker jag de är riktigt bra. Men över tid så kanske de inte orkar kliva så många placeringar. Men sen när de inte får en Boqvist, vad gör de då? Då kanske de har pengar över så att de letar säkert någon mer spetsspelare, för det behöver de. Vad säger du där om Brynäs? Jag tror inte så mycket mer på Brynäs än vad de har presterat hittills. Jag tror att de också kommer att hamna där Växjö-Linköpingsgruppen, om jag ska kalla det. Nej, de är också för beroende av ett fåtal spelare som inte levererar riktigt efter förväntningar. Så att de får det kämpigt. Sundqvist, tränaren där, han var ju helt till så här då förra veckan. Och ja. Det känns lite där det är den där kvar som inte är riktigt brynäsare runt laget nästan nu. Ja, det är väl kanske inte heller... Alltså det är väl bra att visa känslor och så vidare, men när du börjar kritisera spelare och hänga ut dem lite så i media, det blir aldrig bra. Ragge? Nej, det är inte lätt om du inte är brynäsare bland alla de där. Va? Så att han har livlinor, känns det som. 9 Malmö då, jag tippar om 8. Jag har ju krigat på jäkligt bra här i början av säsongen då, men får inte ut vad man fick ut. Till exempel förra året och så har hamnat också där, också långt upp. 9 poäng upp till topp 6. Malmö, ja. Nej, dåligt med profiler. Det är händer Mark som ska dra men det. De har ju varit ett hårt arbetande lag och varit väldigt beroende av de här så kallade loken som Händemark till exempel. Då, men så fort inte han orkar att dra laget så märks det direkt på resultatet och de har svårt att hävda sig i matcherna. Och jag tror att de... Det här är ju ingen ny sitter. Det här har ju liksom pågått några år. De kämpar med ganska små medel ekonomiskt och så vidare. De har vunnit på sin krigarinställning. Det var på lågbudget nu kan vi säga. Andra säsongen man gjorde. Det
det går inte hur länge som helst. Rätt vad det är så visar det sig och då på resultaten. Och jag tror nog att Malmö har kommit till den punkten nu där det går inte att krama mer ur det. Ja, de kommer också vara under halvan. Helt övertygande. Ragge Malmö. Nej, de kämpar och sliter, va? Men de får inte riktigt betalt, va? Och det är det de behöver göra, behöver få när de jobbar så hårt som de ändå gör i matcherna. Men har inte spetsen för att fixa nej, det? Nej, än har de inte haft det i år i alla fall. Så att, men någonstans så känner jag ändå kanske att Malmö kan få ut lite till av sitt manskap. Va? Så att, jag vill inte räkna bort dem helt. Har också 9 poäng upp till topp 6. Ja, det är ju 3 matcher. Sen vet jag inte målskillnaden. Det tar tid att jobba in. Ja, men det är absolut. Va? Men serien är så pass jämn så att du måste komma på en vinnande streak för att kunna klättra i tabellen. 8 Djurgården. Jag tippar om 4. Hade en väldigt, väldigt märklig säsong och kanske inte fått ordning på målvaktsspel. Fyllde på med en målvakt. Berglund har rullat igång lite grann. Saknar Josefsson. Men fått någon vinst där på slut och ser ändå lite positivare ut. Har ju ett helt annat lag i år än förra året. Ja, men det har de. Men det har sett mycket bättre ut tycker jag på slutet. Efter Dick Axelssons intåg i SHL igen. Han är fantastiskt rolig att titta på. Eller lirare. Ja, det är... Så länge han orkar. Så länge han orkar, ja. Men jag tycker ändå att det har gett en effekt i Djurgården och hjälpt dem. Mm. Det har hjälpt deras powerplay, men inte annat. Så att Djurgården kommer klättra. Kommer klättra, vad säger du Djurgården? Thomas? Ja, vi hade väl dem allihop lite högre upp i tabellen och det är ju samma med dem. Man tror att nu har det vänt så fort de vinner ett par matcher på raken. Men förvånansvärt ihåligt ibland tycker jag. Men det är ju som vi säger, nu har de fått in några stycken och kommer Josefsson tillbaka och sådär. Och Dick kan varva upp ytterligare lite snäpp såklart att de blir farliga. Men jag tror inte att det är en guldaspirant. Vi ska in på topp 6. Ja, det tycker jag. Laget om 6. Absolut. Ja, 7 Skellefteå. Tippar jag 10. Det är ju fortfarande Lindström Möller som driver det där. Och de har delat på dem. Och jag tycker de får ut väldigt, väldigt mycket av det de har, Skellefteå. Men bättre än 7. Jag vet inte riktigt. Vad säger du, Ragge? Nej, jag tror inte det. Inte över tid så har man inte materialet och... Nej, de känns faktiskt lite tunna och lite överraskande att de har tagit så mycket poäng som de ändå har gjort. Ja, vad tänker du? Nej, jag vet inte. Jag har ingen direkt feeling för Skellefteå i år. Jag har sett dem så pass mycket och stunder i matcherna är de riktigt jäkla bra, men sen fallerar de. Jag tycker emellanåt riktigt problem med försvarsspelet. Glömmer att räkna in spelare bakom ryggen etc. Så att, nej, ingen fan av Skellefteå än så länge i år. Blandar och ger väldigt mycket. Jag har ju ett väldigt bra powerplay-spel. Ja, men det är ju som vi säger, de är också beroende av ett fåtal spelare hela tiden. Och det är klart att över en lång säsong och kommande slutspel och så vidare så är väl frågan om de räcker till. Det är ju ett mittenlag helt klart. Vi hamnar i mitten någonstans? Ja, det gör de. Jag också håller med om det. 6 Rögle och jag tippar om 6 faktiskt. Det har ju varit ännu högre upp här. Men det är ju en del skador. Brité, Neveberg. Men det har ju toppspelare i ligan som Cody Curran till exempel. Men jag vet inte. De är någonstans 6, 7, 8 för mig. De känns inte riktigt så heta. Behöver de kanske få tillbaka Neveberg till exempel. Ja, de överraskade ju väldigt i början som med sin frejdige hockey. De vann på bortaplan och de körde. Men sen skadorna började och det var ju inte vilka som helst heller. Utan det var ju deras leading players som med Everberg och Brithén och Sjögren. Och det är klart att det märks över tid när de är borta så länge. Men jag tror ändå att de kan nog sprattla till här igen och få en ny boost här efter helgerna kanske. Lagge, Rögle. Det är ju en makeover där. Ja. Mäbot och alltihopa. Ja, hur länge håller det i? Jag tycker de är svåra att bedöma om de kommer få ett lyft igen. Eller. Jag tror inte de kommer dippa utan jag tror att de kommer vinna lite matcher och förlora någon här. Så att där de ligger... tror jag de kan hamna när vi summerar grundserien. Det blir det runt 6-7 någonting där. Ja, i mina ögon ja. Vi är snart tillbaka.
Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogals Folkets Hus. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogals Folkets Hus. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar. Ja, tillbaka igen här på O'Leary, så vi är framme vid plats nummer 5, HV71. Jag tippar om 7a. Det säger att man är ett dåligt powerplay HV71, men man är inte den riktiga toppspelarna heller, men det har gått bra i alla fall så långt. Ja, de, jag vet inte om de är överraskat, men de kommer nog att haka på det lite grann, tror jag. De sina bästa stunder så har de ju kvaliteter. Och men ja, vi var väl lite osäkra på målvaktsspel och så vidare, men stundtals så imponerar ju de också, men lite för svajigt, men ja, de har ju också spelare som har varit med och vunnit och så vidare tidigare, så att när det drar ihop sig så ingen guldkandidat, men att de kommer att vara med i ja, semifinal kanske. Ragge, HV. Ja, jag tycker de överraskar. Jag hittar något sätt att de fallerar inte så mycket längre i matcherna, tycker jag inte, utan man är med och hugger i stort sett i varje hockeymatch. Och nu senast jättefin skalp i Göteborg där man ledde med 4-0 efter två perioder. Va? Så att någonting bra har man när det funkar. Sen som Thomas säger, sen tror jag inte de kommer vara topp 4 när vi kommer dit till vår kanten. Men än så länge gör de det ganska bra. Topp 6? Ja. Okej, vi går vidare med nummer 4, Örebro då, som jag tippar 12. Det är årets överraskning, kan vi väl säga, i ligan. Fick Bromé där tillsammans med Salminen, Näck, bra målvakt. Har en del bra spelare, men det känns lite grann som när de blev lite gått över det här med ruset som man gjorde. Nu är det lite mer vardag och kommer att vara kvar där uppe, tror du? Vad säger du? Nej, inte riktigt. Det är jätteöverraskande och men det känns som att de har haft stolp in i stort sett hela tiden. Målvakten har varit otroligt bra. Så där har de en trygghet. Sen har de hittat ett sätt att de jobbar för varandra. Svåra att möta. Ganska intensiva. Framförallt på hemmaplan. Så att de kommer ligga 4-6 kanske. 7. Någonstans där. Ingen toppaspirant på något sätt. Säger du om det beror där? Jag måste säga att det är en jättestor överraskning vad de har visat hittills. Och man märker ju också i intervjuer och så vidare med killar en helt annan pondus, tycker jag, och ett självförtroende. De spelar bra hockey när de får det att falla på plats, så att säga. Men ja, det visar sig väl här nog ganska snart, skulle jag tro, om de har läckt av sig det mesta eller om de är och räknar med över tid. Har jag haft jättesvårt med råden att etablera sig? Ja, det har de haft. Men det är klart att någon gång så är det väl dags kanske att lyfta sig ett steg. Och jag tycker ja, tränarteam och så vidare gör bra intryck. Och man hör lite grann att killarna är väldigt nöjda med tränarna. Och att de
känner sig liksom hemma på något sätt. Ja, det är lite annat klimat där efter Niklas Sundblad fick lämna, var där man, när man såg rädda spelare som dök upp varje dag. Nu är de helt avslappnade och en spelare som mår bra levererar också på ett bättre sätt, va? Så att det ena ger det andra. Kan det vara bland de 8 kanske i alla fall? Ja, ja, absolut. Jag säger 57, ja. Så att någonstans där, yes. Trea Frölunda, jag tippar om etta, har haft skador här på Lundqvist och bland annat då, man, på samma gång man har ett jättebra format lag med en stomme här då, med Lasu som kliver fram ännu mer, och det vända från fjärdelinan och andra rakt upp här egentligen. Man har ju tappat en del matcher i alla fall då, men det här är ju, tycker jag, ändå hur man ändrar och vänder på detta, så är det en av de absoluta huvudfavoriterna för Frölunda. Det är det absolut. Fortfarande. Ja visst, och det har vi ju sagt tidigare också att de har den där mixen man vill ha i ett lag med alla ingredienserna, och nu gick ju Lash av senast, jag vet inte riktigt hur allvarligt det är, men det är klart att det är ju en nyckelspelare för dem, och ja, det tror jag inte vi behöver sätta några frågetecken, utan de kommer absolut att vara med i slutändan. Håller med fullständigt. I sina bästa stunder är de otroligt bra, de är väldigt intensiva, de är starka på puck. Nej, de har det mesta, va? Så att får de bara ha de viktiga spelarna friska, centrarna där, Lasu, Lundqvist, Johan Sundström, så kommer de vara kan med. Kanonlirare. Ja, det är toppspelare rakt över. Och de har bra importer, de har unga killar som levererar, så att de har det mesta. Måste ställa en fråga till er här, som det kommer ju bli mer och mer pratas om det här, men en sån som Ryan Lash då, hans kontrakt går ut i år. Sådana här saker som kommer ske här nu framöver här, när spelare som spelar för nya kontrakt och allting. Vad tänker du, Ragge? Jag tänker så här, att om han kommer signa med Frölunda så kommer han att fortsätta leverera. Får de reda på att han har signat någon annanstans, så tror jag inte han kommer leverera på samma sätt. För det tror jag inte Roger Rönnberg gillar, att de signar någon annanstans. Så att spännande tid. Thomas? Ja, svårt att säga. Jag tror att det enda som kan ställa till det för Frölunda, det är ju om deras, går de vidare nu i COL, och så åkte de ju på en överraskande smäll mot hemma här sist mot Bil där, och sen HV också på det. Så att det är klart att jag tycker att målvaktsspelen sett lite så där ut de matcherna. Det är också ett frågetecken. Men jag ska inte säga hur jag ska uttrycka mig, men jag känner mig ganska säker på att de kommer att vara med. Det sägs ju att Kovacs är klar för Örebro och allt sånt här som börjar nu. Hur påverkar det här? Jag tror att det är någonting som man får vänja sig vid. Men det påverkar? Ja, det kan det ju göra, men alltså det är ju, spelarna måste ju vara så pass professionell ändå och leverera där han är för stunden. Sen vart han är nästa år, det blir ju en annan sak. Men det som har skett är ju att klubbarna har tagit kontakt med killarna mycket tidigare än vad som var vedertaget i historiskt sett. Och förr var det ju, då fick man bara kontakta spelarna i maj-juni. Det är ju förlegat sedan länge, eftersom det inte är några transferfönster längre. Utan, men så att det här har ju liksom pågått i Schweiz och i andra länder en längre tid. Och jag tror att det är bara att inga problem i Sverige. Det kan det vara om det är fel kille, men Robin Kovacs, han levererar ju ändå. Han är, bryr sig inte om det där, utan han kör ju sitt race. Och vad det betyder han är för person, det vet jag inte, men kan det vara en annan kille då som får hårt tryck från sina egna fans för stunden när det står att han ska till någon annan klubb, kanske inte kan klara av det på samma sätt som Robin har gjort, för han gör det bra. Mm. Färjestad tvåa, jag tippar om trea, men vi har Luleå som etta då här, och bra målvaktssida, bra backsida med Erik Gustafsson, bra forwards. Det är också en verklig utmanare och Buland då. Ja, de gör det otroligt bra. De spelar på exakt samma sätt. Hemmaplan, bortaplan, måndag, tisdag, lördag. Spelar ingen roll vilken dag det är. Så gör man jobbet. Och det är imponerande.
Och vi pratar inte att det är en femma här och en femma där, utan du har 7 backar och 12 forward som levererar på samma sätt varje kväll. Det är bra gjort. Kan de vinna, tror du? Nej, jag tror inte i slutändan, men de kommer vara med länge. Men jag tror inte de vinner. Jag tror att de kan, alltså när det drar ihop sig, så vi vet ju hur det där är. Då behöver du en målvakt som står på huvudet, du behöver ett bra powerplay och slippa skador på nyckelspelare. Alltså det, men de imponerar verkligen det, med sin fart, intensitet, och alla känner sig trygga i systemet och sina roller. Får de stryk i en match, ja, då vinner de nästa. Så att de liksom, det är inte så här, utan de ligger där och gnetar på över tid, och det betalar sig. Mm, och hockeyintresset är ju väldigt, väldigt bra uppe i Luleå också. När de, ja, det blir så. Ja, glädjande. Jag menar, de spelar bra hockey och då ställer folket upp. Mm. Då avslutar vi med Färjestad här då. Tvåa i tabellen idag. Jag tippar om trea. Har gått lite grann upp och ner under säsongen här, men ligger med ändå och var lite orolig innan uppehållet här, men då vinner man över Malmö borta och slår Luleå regelrätt trots att man ligger under där uppe, där det är starka papper att gå in i uppehållet med. Det känns som att det ska vara med hela vägen här. Ja, absolut. Ja, men de har haft lite problem på bortaplan. När man läser deras matchstatistik så har de inte vunnit så många på bortaplan. Och sen avslutar de här nu innan uppehållet och vinna både i Malmö och i Luleå. Det är ju jäkligt starkt gjort. Så att, det kan ju vara det som behövs, att man får en sån där kick. Liksom, en ny tändning av något slag. Men jag tycker att de imponerar med lite. De går bort sig någon gång så in emellanåt i egen zon. Annars så tycker jag att de har blivit mycket bättre defensivt sett också. Så att, sen är ju deras powerplay är ju lysande. Så att. Det var ju lite tungt här för någon vecka sedan. Hela känns, vart har de på väg nu då? Och sen så avslutar man. Två vinster går in i uppehåll. Vad säger du, Ragge? Du som... Ja, jag tror att en sån här grej som har hänt sista tiden, jag tycker efter Champions League där det inte var bra, sen åker man till Ängelholm, lyckas vinna, man torskar i Oskarshamn, va? Man vinner på hemmaplan sen, men Skellefteå är nästan bättre i stort sett hela matchen, om det var nu Skellefteå, jag kommer inte riktigt ihåg. Men sista veckan, Frölunda hemma, otroligt bra. Det bästa jag sett i år, där varje kille kuggar i. Sen att gå in för ett uppehåll, du ska träna bra det här och få de vinsterna i bagaget, tror jag stärker dig som grupp. Att, det var ju lite snabbt någon vecka där, ja, det är sämre bortaspel och så får man avsluta en uppehåll med att vinna två och framförallt och gör det Luleå borta. Gör det väldigt bra, va? Även om de slår Malmö i det läget Malmö ligger i, va? Så att men jag tror att det finns mer att ta av. Man har vänt en del matcher också på slutet. Det verkar vara bra moral i laget. Ja, ja det, och det är ju jätteviktigt om du ska vara med hela vägen att alla pusselbitarna faller på plats. Sen är det ju glädjande att man levde ju väldigt mycket på den här linjen med Ryda, Lillis och Micke Lindqvist då i början. Men nu kommer ju Ejdsell och de här igång också, så att det är ju... Det är klart, kan man sprida ut det lite grann och ha mer hot, så är ju... Det är ju kalas att ha med sig. Den här målvaktssidan här känns lite oroande för mig. Arvid Holm, han stod 4 i rad där ett tag. Tittar in på procenten här också, så Marcus Svensson han ligger långt ner i målvaktsligan där. Och nu vet vi ju inte riktigt vad som ligger bakom det här, men det är alltid oroande, för att jag menar, Holm kommer från Karlskrona här, han ska komma hit kanske, och skulle han hamna som etta nu här, det är ett jäkla tryck att vara första målvakt i Färjestad, men jämför med Karlskrona till exempel, va? När slutspelet börjar sen, då är det ett måste att ha en av de bästa målvakterna. Annars så går det inte. Vad säger du om målvaktssituationen? Arvid har ju överraskat positivt. Jag tror Mackans höst är inte han nöjd med alls, utan han kommer komma tillbaka. För han vill inte ge bort första spaden till Arvid. Sen är ju Arvid från Ljungby, och ifrån Ljungby kommer vinnare, så att jag är inte speciellt orolig.
Det finns det power. Backsidan, Westin tillbaka. Nu är det 8 backar här. Nu är det nästan lite trångt i pipen. Men jag tycker de här två, Blom och Mosik, de är uppe på en nivå så att jag är nöjd. Det ligger runt 20 minuter där och det ser bättre ut nu. Då, men en hade ju kanske önskat att det skulle vara så bra. En tänkte för att börja istället för Wikstrand, Virtanen kan vara upp emot 25. Men jag tycker det är helt okej där med dem. Vi får väl se. Det är en jämn backsida då. Ja, men jag sa ju det efter att jag har varit i Ryssland att ge dem bara lite tid så kommer de bara bli bättre och bättre. Och de blir bättre och bättre och jag tycker istiderna, de sprider ut istiderna mer. Jag menar, vi satt själv förra året och kritiserade ledningen att man gick för hårt på vissa killar, framförallt i slutet av säsongen innan slutspelet. Nu har man mycket jämnare nivå och det är det som kan ta det riktigt långt. Mm, ser du backsidan? Nej, jag håller med vad ni säger. Det, så är det ju. De har väl blivit bättre. Nu är Sebbe skadad och, men ändå så ja, det är någon annan som kliver fram då, så där, så att det. Forwardsidan då, jag var inne förut på powerplay och du var också inne på powerplay här och man tittar på ett lag som jag säger HV71 då, som kanske inte har något bra powerplay, men här har Färjestad 4 spelare bland de 10 bästa i poängligan. Jag kommer ihåg när det hände sist tillsammans med Jocke Lindström och Möller, det är och Lärs, det är där uppe med de absolut bästa här och har 4 sådana och några som ligger med och trycker på, det är Linus Johansson, Gustav Rydrard. Väldigt bra ut forwardsidan. Ja, det gör det. Mm. Och det är ju, nu börjar ju fler att komma igång också så att där är de, står de så här bra rustade, helt klart. Forwardsidan? Ja, jättebra, men det som har varit att egentligen en formation som har varit bra några matcher, sen är det en annan formation som har varit bra. Och det tror jag kan bli bättre, att du får igång vad händer om både Rydals line och Linus line går bra samtidigt. Då är det svårt att förlora en hockeymatch. Så där finns det att ta av, det kan jag garantera. Rydals var ju redan bra den linjen före förra uppehållet. Man har ju Linus Johansson här då med Per Åslund och Eitzel kom igång. Jag tycker det är görroligt att se Åslund, att han är, vilken skillad hockeyspelare han är vid 33 års ålder, varit med jättelänge nu. Han är bra underhållning och Eitzel. Nu har det börjat takta i för honom lite grann. Han ville nog lite för mycket i början kanske. Nu börjar han röra på sig. Ja, jag menar, det är en stor kropp va? Och jag tror klubben hade väldigt stora förväntningar på honom. Och han själv också. Ja, givetvis. Och den starten han hade, det var inte OK. Det var underkänt va? Så att jag tror för honom att göra de här kassarna på slutet kommer betyda oerhört mycket va? Men sen om vi går tillbaka till Åslund så är det ju fantastiskt. Det är ju en av SHLs absolut smartaste spelare. Jag tycker han har varit fantastiskt bra och det är kul att se. Jag tror att borta där mot Malmö där och när han ger sig på Sylvegård lite grann och markerar. Han visar de andra att fasen här, vi ska vara bäst på alla planer. Ja, vad är de? De imponerar. Favoriter kanske, det är bland de här favoriterna. Ja, absolut. Nej, men de har väl alla ingredienser för att gå hela vägen så att men det är ju alltså när du i slutändan när det ska avgöras så då vill ju till att alla levererar på 100. Då går det inte att någon liksom sviktar lite grann. Men det är just nu så ser det väldigt bra ut. Är det något som oroar målvaktssidan eller någonting? Nej, jag tror att Mackan kommer steppa upp. Sen tror jag också det är viktigt att få tillbaka Ryno som har haft en lite halvjobbig höst. Vi vet, kan vi få tillbaka han i ett bra slag också så är han ju ett otroligt hot och så bra som han kan vara i powerplay. Va? Så, att, så det är bra gjort att kunna vinna. Man har ändå haft lite skador till och från. Men är stabila på något sätt och det är bra gjort. Det blir lite match här för jul och sant och drar igång riktigt ordentligt. Men det är något annat här om vi går ifrån går lite sen och avslutar här. Vi har ett JVM och i år går det ju i Tjeckien också så att det finns ju möjlighet att se matcherna här och en färsta kille med Oskar Bäck här. Vad tänker du inför junior-VM? Thomas, det är en höjdpunkt för hockeyallskarna. Ja, det är alltid roligt att följa dem och det är ju en frejd i hockey och så vidare men jag håller med förhandssnacket lite grann att det kanske saknas den här riktigt stora profilen som det ska liksom byggas upp kring men å andra sidan så kan det vara ett bra och ett jämnt lag och
en bra start här, så att om tuppkammen växer lite grann så kan de nog gå en bit, men det är väl ingen guldkandidat i år, det tror inte jag. Ragge? Jag håller med Thomas, jag tycker den här riktiga spetsen framåt saknas. Det är bra hockeyspelare som spelar på en bra nivå, men de här som vi brukar ha som sticker ut lite extra har vi kanske inte. Utan, vi har dem på baksidan, va? Ja, vi har några på baksidan och sen väntar vi väl på svar ifrån både Rasmus Sandin som tillhör Toronto och Adam Boqvist som tillhör Chicago. Och det är ju spets om de kommer. Men kommer inte de, va, så då får vi nog jobba hårt i Sverige och ha lite medstött som vi ska få kriga om medaljerna, det tror jag. Du tror det kan finnas chans på en medalj? Ja, om vi får rätt spelare. De hoppas ju på de här två, plus även David Gustafsson tror jag i Winnipeg Jets, va? Då får vi ju spetsen. Thomas? Ja, alltså man vet ju aldrig, men i mina ögon så är de ingen guldkandidat. Kan de ta en medalj så kommer de att göra det jättebra. Då är det klart godkänt. Thomas Rönnqvist, Roger Johansson, stort tack för att du tog tid. Och till er andra här, ni följer väl Glimt TV och följer oss på sociala medier, Twitter, Facebook, Instagram. Ni följer oss på vår playkanal glimt.tv och som jag sagt tidigare, fredag kväll, och du håller dig inne. Där är bara att se direkt efter Idol eller Talang eller vad det är. Lördag morgon, då kan du se det innan du hör på Melodikrysset. Så att ha en väldigt, väldigt bra dag nu. Tack. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, Stena Recycling, Byggakustik, Skogalsfolkets hus, Hockeytown och Autohallen Husbilar.